Tjena! Tjö, tjö. Så. Hur är läget? Bra, bra, bra. Jättebra, jättebra. Jag är fortfarande lite trött. Eftersom jag har varit tittat på bio. Hela natten, så... Okej. Ja, det är något bra. Själv? Jo, tack. Jobbar och står i hela dagen. Var det full fart igen. Hela den här veckan är bara... Rätt in i kaklet, som man säger. Rätt in i kaklet. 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 Mm. Straight into the wall. Rätt in i kaklet. Rätt in i kaklet. Rätt in i kaklet. Rätt in i kaklet. Så du har redan börjat video. Ja. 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 Bra. Du kan klippa lite igen sen. Ja, ingen fara. Så vad det vad vi ska diskutera. Du kan väl berätta vad gör du för någonting om dagarna när du övar svenska? Vad använder du för verktyg? Till exempel jag vet inte. Jag tänkte så här, om du berättar hur du jobbar på dagen. Jag går upp och så kör jag HelloTalk eller Duolingo eller jag har böcker eller i syfte att bruka svenska eller precis. Kanske. Jag vet inte. Duolingo. Jag tror att jag har redan berättat för dig att jag ska sluta det snart. Duolingo. Jag har 3 delen mer. För den jag slutade det så jag ser fram emot. Och sen HelloTalk. HelloTalk är min HelloTalk är min ett av min bästa set för att öva mer av språket. Självklart med det också, men jag kan träffa mer människor där, så jag har använt det ganska mycket på sistone. Boken om jag har varit användat en boken som är som om grammatiken av svenska. Jag har andra bok som är story på svenska. Ja, berättelser och... Berättelser. Jag tror att jag har gjort en video om... Ja, just det. Den här video. Men jag... Det är lite mer... svårt. Svårt att förstå eftersom... Många ord som jag kan inte förstå bra.
Men ja. Hur gör du då om du inte förstår något ord? Slår du upp det eller kollar i Google Translate eller har du någon ordbok eller Jag brukar Google Translate för ord, men jag hade inte en Ordbok. ordbok. No. ordbok, ja. So, you don't got Google Translate, but Det funkar ganska bra tycker jag med att slå upp ord och för ord bara, men grammatiken, det är inte så god att använda. Nej. Så, ja. Nej men HelloTalk tycker jag är roligt. Jag träffar mycket folk där också. Det är bra människor på HelloTalk. Ja, jättebra människor. Man kan lära sig så mycket ord som man kan inte lära från boken, slang och konstiga ord. Som lugna Konstiga ord. puckar. Som långa puckar. Som långa puckar. Precis. Långa puckar. Utan tvekan som en dans. Precis. Ja. Ja, bra. Ja, det är bra. Jag planerar att fortsätta att använda det för andra språk. Tiden. Jag har använt den här inspelningsfunktionen lite grann, att man pratar och skickar ett ljud, alltså skickar tal. Och får feedback på uttal och ja, sådär. Jag vet att du har skickat till mig någon gång också. Är det någonting som du använder mycket? Jag skriver det ordet bara. Du skriver bara. Skriver bara. Okej. Vad tror du om att försöka få till någon ny level up med svenska? Ah, man. Det är svårt att levela på svenska. Men jag tänker att resa till Minnesota. Kanske när? December eller January. Under tiden planerar jag öva svenska och somaliska. Jag har hört att det finns många människor som född i Sverige och Danmark. Danmark, men de kan inte prata språket. Som bor Så. i Minnesota, eller? Som bor i Minnesota, ja. Just det. Ja, men vi får se när jag kommer dit. Ja. Ska jag pröva. Men det kanske går att göra någon så här, någon meetup i Columbus. Meetup. Kanske kan jag göra det. Jag måste leka efter dem. Leka efter dem. Leta. Leta efter dem först. Ja. Jag har inte emot att göra det så. Nej. Nej, men det är väl lite svårt just att hitta svenskar, antar Men som du kan se, jag har inte gett Nej. upp.
håller på. Det håller fortfarande på. Precis. Så. Ja, nej, men det är bra. Snyggt jobbat. Det krävs ju liksom motivation att fortsätta, även om det kanske inte är lika lätt som med andra språk. Men vad fan. Jag tror jag har inte frågat dig det här frågan, men för dig, vad tänker du generellt min svenska? Jag menar nivå och andra saker. För det här är för de människor som brukar titta på min video. Och som människor som har varit tittat på min video med, på sistone. Så eftersom du är en infödd av språket, så du kan berätta för alla. jag tycker att du pratar ju ganska obehindrat om vissa ämnen som du förstår, alltså som du kan bra. Och jag tror att du förstår det mesta som jag pratar om. Vissa saker som är lite, kanske ord som är komplicerade eller så. Men det är väl helt naturligt. Du har ju en ganska rolig accent. som somalier. Ja. Jag har sagt till dig förut att det är så också. Det tycker jag är lite kul. Men du har ju en ja, men en bra nivå för liksom att ta dig fram med språket, tycker jag. Hur känner du själv? Är du på väg liksom? Har du nått en platå så att det står still lite grann, eller känner du att du ökar? Med din nivå, känns det som den står stilla eller känns det som att du ökar? So like. Känns det som att du har stannat? Eller känns det som att din nivå blir högre och högre, att du kommer uppåt? För dig alltså. Din upplevelse. Men du utvecklas fortfarande. Tycker du själv att du utvecklas fortfarande? Jag känner mig att jag har gjort stora framsteg, men jag behöver fortsätta att prata med människor. Med dig och andra människor. Och ja. Ja, naturligtvis. Men jag håller med om det plateau. Jag känner mig har lite plateau, men det spelar ingen roll. Eftersom jag ska fortsätta. Ja, visst. Vem tycker du att det är roligt då? Svenska? Ja, väldigt, väldigt roligt. Väldigt roligt. Vad jag gillar mest av språket är pronunciationen. Uttal. Uttal. SJ.
Vad mer? K-ö, det är H. K-ö, sköt. Vad mer? Ja, svenska är väldigt roligt att lära sig. Det är ju många som säger att svenska har som en melodi. Självklart. Det här är vad jag gillar bäst mer än andra. Melodi. Det är lika som människor, svensk. Människor är lika som nektergårdar, eller? Ja, kanske. Kanske du kanske du redan vet att jag ska jag ska se det. Ja. Så den här är vad jag tycker om mest. Har du sett Swedish Chef på Mupparna? The Muppet Show? Nej, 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 okej. nej. Okay. Du får... Skicka Du... mig. Ja. Visa mig. Jag ska göra det sen. Ja, det är lite kul. Men har du sett några filmer på svenska? Inte än, men jag har sett många video på YouTube om grammatiken och de videor som du har skickat till mig förut. Men bio, film, inte än. Nej. Kommer du att göra det, tror du? Ja, utan tvekan. Utan tvekan. Så italienska, så vad är din planer för italienska i framtiden? Jag skulle ju vilja få en nivå som är ungefär som min engelska. Men det är ju många år framåt förmodligen. Just nu känns det som att jag börjar kunna prata lite grann. Jag använder HelloTalk och chattar, skriver och sen så brukar jag spela in ljud och korta videos och sådär som jag skickar till några som jag chattar med på HelloTalk och får feedback. Valeria bland annat. Så ja, jag har inte så stora problem att förstå skriven text. Inte jättestora problem att förstå talad, men att tala själv tycker jag fortfarande är lite krångligt. Grammatiken är så annorlunda jämfört med germanska språk och det är lite svårt. Lite svårt. Ja. Men jag hoppas ju naturligtvis att jag kan komma upp på först och främst konversationsnivå och sen så småningom kunna bli ännu bättre. Men jag får säga, jag kanske åker till Italien i höst eller i vår och provar. När jag känner att jag är redo. Ja. Det kommer att vara roligt. Men det som jag tycker är ganska kul, det är ju att när man börjar på med ett språk så här, så börjar man lära känna människor som talar språket. Och det tycker jag är det roligaste. Och inte bara via HelloTalk eller liknande sådana saker, utan även här i min lilla stad så finns det ju folk som talar italienska. Och de träffar jag nu och får liksom ett utbyte med.
På samma sätt som med tyska också. Det var samma sak när jag började med det. Helt plötsligt så började man på att lära känna folk som talar tyska. Som finns här. Och det tycker jag är lite... Ja, men det är roligt. Hur mycket gånger har du pratat med människor där i just italienska i Sverige? Oj. Många. Många? Det är bra så. I generellt var i just van. Nej, jag känner två som talar italienska. Så de har jag pratat med några gånger. Och den ena mer än den andra. Öva lite grann och sådär. Så. Ja. Det går framåt. Vi går framåt. Så italienska, tyska, italienska och efter italienska planerar du börja andra och det är allt. Nej, alltså visst, jag skulle vilja kunna fler språk också, men nu måste jag få en högre nivå på italienska först. Självklart, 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 självklart. Det får inte gå för snabbt, tror jag. Nej, vi får se vad nästa blir. Kanske, ja, vi får se. Kanske spanska, kanske holländska, kanske något annat. Svenska, svenska. Ja, de där språk kommer att lätt för dig efter du har lärt italienska. Eftersom grammatiken är samma och nästan samma. Så Ja, det är ju populära språk också, spanska och portugisiska. Ja, för för populär, för populär. Ja, men kul. Var med, var med. Var med. Ja, jag gillar så mycket att göra sådana video ibland. Spontaneous. Spontaneous, hur säger man på svenska? Spontaneous. Spontana. Spontana, spontana. Spontana. Jo, nej, jag håller med. Det är ett bra sätt att träna också, tycker jag. Får testa sina... Men alla kan inte göra det. Nej, kanske All... inte. Rätt, för rätt. För rädd att göra det. Ja, det kanske är så. Det är sådana som du och jag som är lite koko. Koko. Ja, men roligt. Vi kan väl säga det också för de som tittar att vi övar ju via Skype 4 gånger i veckan, normalt sett. Jag måste säga, ja. Så det är mycket arbete bakom din svenska i alla fall. Men jag måste säga att jag har inte. Jag måste säga att jag är inte en nöjd. Nöjd. Jag är inte en nöjd med min svenska. Fast jag har gjort stora framsteg. Jag skulle vara jag skulle vilja bli mer vad flytande flytande mer språkigt. Skulle vilja bli mer
Ja, men det kommer. Vi fortsätter att öva så kommer det ju. Ja, dessutom, jag skulle vilja bli önska önska det. Nej. Önska det. Önska det av svenska. Det är rätt. Jag skulle vilja bli önskade av svenskar. Det är rätt. Jag önskar det. Hur? Eftersom jag har precis lärt den här grammatiken på Duolingo. Jag skulle vilja bli I would like to be loved. Jag Ja, skulle vilja älskad, älskad. älskad, älskad. Så jag skulle vilja bli älskad. Älskade? Älskad. Älskad. Jag skulle vilja bli. Jag skulle vilja bli. Jag skulle vilja bli älskad. Ah, älskad. Ja, det är roliga fraser på Duolingo ibland. Men du är klar med det alltså? Det är bara två sådana där övningar kvar på Duolingo. Ja, Duolingo, fast den, det finns några saker som är lite konstiga ibland, men generellt, det finns många saker som är användbara att lära sig. Jag håller med. Jag håller med. Så. Ja, men kul. Nu har vi kört en halvtimme till och med. Ja, så det var roligt som vanligt och vi ska se igen imorgon och ska du imorgon? Ja, visst. Det blir bra. Schysst, schysst. Ja, men ska vi avsluta där? Bra, bra. Okej, okay, vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Hej! Hej.